Hallå allihopa. Yes. Yeah. Idag tänkte jag bara göra en liten video. Så vi får se här hur det blir. Yes. Okej, vänta. Okej, sådär. Ursäkta mig bara lite streamen. Ska bara ladda lite snabbt. Vänta lite, vi blir tanka. Känner in det igen. Vänta, jag ska bara kolla till här. Oh shit. Vänta, okej, hallå ja. Bara kommentarerna vill jag bara ta fram mig så jag kan se bara kommentarerna. Nu ser jag inte kommentarerna alls, men ursäkta mig bara lite, bara försöker göra så jag kan se kommentarerna bra så. Missan Filisan. Okej, ja. Ja, hallå, ja. I alla fall, hej. Är du sjuk? Det är tråkigt att höra egentligen. Jag heter det. Jag vet inte direkt om du kollar på vad det, men skriv typ så vad jag ska köra, solo eller duo eller squad eller playground eller creative eller classic eller team rumble. Det väljer själv, för jag tror nu du är den enda som är inne just nu på denna stream. Jag vet inte direkt om du är får väl innan, men ja. I alla fall då, ju om du är inne. Om du väl är inne, då kan du förmodligen dela videoklippet om du vill. Okej, solo. Yes. Då blir det solo. Yay, lille barn. Ursäkta mig om det är lite dåligt, om man säger lite dåligt så bara, jag menar här på Fortnite, men det är i alla fall det bästa i alla fall nästan kan ha, nästan vad det här för att säga.
Ja, jag tar ju solist nu. Bananskin. Ja, då åker jag in i solen nu då. Ja, vad heter det? Är du bra på Fortnite? Jag skulle säga om jag själv skulle säga om jag är bra. Ja, jag tycker att jag är bra, men det är upp till dig hur du tycker om jag är bra eller inte. Men om jag skulle säga jag är hyfsat bra, men jag är inte direkt bäst. Så ja, då är vi inne här på mappen. Vi tar tiden faktiskt. Oh shit, okej. Okej, det laggar. Shit, pommes. Okej. Ja. Man säger att okej, jag landar inte till det bara för det laggar sådär, men jag ska nu landa kanske faktiskt. Vi tar Happy Helmet. Alltså jäklar vad jag laggar. Så här mycket. Frågan är, kan Fortnite sluta lagga för mycket? Åh, yes, nu går pinget ner. Det är bra att pinget går ner. Och nu håller pinget på att gå upp också. Yes. Jätteroligt, pinget. Tack. Jag tycker precis att någon håller på sin shotgun. Oh my god! Okej, jag var inte beredd på den. Dagens fråga i min video. Och vad skulle dagens fråga vara då? Aha, dagens fråga i mina videos. Ja, jag kunde ha dagens fråga i mina videos. Men då behöver jag mest bara veta vad frågorna ska vara. För helt kan jag inte direkt. Jag vet inte direkt vad frågorna kan vara om jag inte får några frågor. Men då ska vi bara se vad det är. Vilken server som inte lägger. Okej, vi får väl ta det auto. Och sen. Ska man kanske då ha lite sämre grafik då kanske? Kanske det går inte ens att ha sämre grafik. Okej. Den här personen, ja. Okej, då ska vi kolla här vad du skrev här nu i kommentaren. Vilken är din favoritfärg? Okej, min favoritfärg. Min favoritfärg är grön faktiskt. Min favoritfärg är grön för att det är som natur, löven och naturen, det är ju grön så, och jag tycker faktiskt det passar med de flesta sakerna, men vad är din favoritfärg då? Om man får fråga.
Martin. Jag testar så en kreativ. Åh, trevligt. Tre personer har likat. Trevligt, trevligt. Orange. Mm, orange har faktiskt också en väldigt fin färg faktiskt. Jag kör en creative bara för att så. För på creative brukar det inte lagga lika mycket så. Om det är okej, okay, alltså så. Men vänta, skriv i kommentarerna vad jag ska bygga. Så får ni se om jag lyckas bygga det. Ett slott. Yes. Det, jag ska se om jag kan försöka göra det. Okej, okay, det ska lagga lite mindre bara. Om det kan lagga lite mindre bara. Så hade det varit toppen om det bara kunde lagga lite mindre. Om det kunde bara lagga lite mindre. Och just det här är denna. Okej, okay, yes. Jag får väl ta denna då och då sen. Mm. Okej. Okay. Men det var... Ja, jag hade annars bara Reset Island. Jag kan bygga en ny defron. Så får vi göra en så får vi se. Om detta inte laggar lika mycket. Det verkar inte lagga lika mycket, men det laggar ändå... Det laggar ju... Oj, shit. Okej, okay, nu laggar det lite mycket. Ja, men för far, jo. Så, vad ska vi ha som användning av fort, som man tror? Ska man kanske bygga det av... Ska jag kanske bygga typ så ett sånt här sorts slott? Eller ska jag bygga ett eget sånt, eller ett eget sorts slott? Jag bygger bara ett eget slott. Vi tar det där så. Och så ska jag bara få ut det så. Och så ska jag hålla det. Så ska man se. Okej, okay, då får jag vända. Okej, okay, så. Choklad eller chips? Det är faktiskt en väldigt svår fråga. Jag tror nu jag skulle säga choklad faktiskt. Jag lovar, jag är mycket bättre än det här, men det brukar oftast lagga när jag livestreamar. Så ja. Och så brukar det bara annars bli fel om jag skulle livestreama med sen där jag brukar, hur jag brukar livestreama först. Så annars brukar det bara bli fel. Okej. Okay. Wait, what? Det stod edit precis. Jag vet inte om du så, om ni, de som kollar så, men ni sa att det stod G då sen edit. Okej, okay, det känns konstigt lite. Okej, jag får väl bygga så här laggigt då. Jag får bygga när det är så här laggigt. Jag brukar egentligen inte lägga så här och jag är egentligen bättre än som du såg i matchen.
Men det är bara lite svårt att köra när man väl laggar. Nice, jag hittade ett sätt om man gjorde det när man började lagga piss. Så ja, då får vi bygga. Vi bygger ju så. Okej, nu vet jag inte direkt hur det ser ut just nu, men. Alltså pi, vad jag laggar. Om jag gillar banan. Eller direkt så, jag älskar inte banan att äta direkt så bara bam. Men jag kan äta banan och. Men om du undrar om jag älskar bananskinnet, det här bananskinnet. Ja, det gör jag faktiskt. För det här bananskinnet tycker jag faktiskt om. Frågan är, kan du lagga lite mer va? Wow, alltså. Wait, what? Okej. Jag satte inte den där, jag satte ju den här. Då ska vi bara sätta ut några sådana här så som. Vad. Ja, okej, Adil, det laggar pip. Jag vet inte direkt varför. Och vad är ditt favoritdjur? Det är lite svårt, men jag skulle nu säga katt, men. Men Adil, tack för att du kom in också på min kanal. Adil, har du någon också dagens fråga? Som inte är varför jag laggar. Då ska vi bara se här nu. Denna får vi ha. Oj, shit. Okej, vi får ta bort den. Och sen sätta först den här vägg. Och sen.
Okej, då ska vi alltså hamna då att jag... Oh shit. Okej, inte on point direkt här, så det är inte det bästa, men jag kan nog göra lite bättre faktiskt bara. Okej, ska se här vad det blir nu då. Ja, jag skulle nu säga att det fungerar bra där. Sen ska vi bara ta den här. Och sen sätta där. Ajajajajajajajaj! Jag står bara här framme nu. Shit. Där så. Och sen ska vi rotate clock size. Nej. Nej. Vänta. Så! Men nu ser det inte så himla bra på insidan, men det, nu är det utsidan här, jag ska bara göra så. Jag ska bara kolla här. Okej, ingen har kommenterat den. Någon får på kvarns. Hur många syskon har du? Jag har ett syskon. Jag har en storbror. Ja, det var det så. Bam, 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 bam. Hade inte du tre syskon? Nej, jag har faktiskt aldrig haft. Eller vad menar du med tre syskon?
eller så om man ska vara på, om man ska vara riktig så alltså så jag har tre eller jag menar fyra låtsas syskon. Men en riktig, alltså så, men min bror alltså han är inte det en av de låtsas syskonen. Men han är verkligen min bror, så vi har samma föräldrar. Men annars har vi inte samma föräldrar. Oh shit. 1, 2, 3. Ja, där är... Oh, alltså, Men det går verkligen bra ändå att bygga ett slott. Nej, alltså... Oh my god. Så det här kommer ju inte bli så riktigt, riktigt bra. Jag satt ju aldrig där och så jag. Shit. Peeped up. Jag är i alla fall färdig med framsidan. Än så länge, vad tycker du än så länge? Åh nej, jag börjar bli lite brun. Alltså så, inte för att vara elak, men jag menar bananen börjar bli, få bruna fläckar på sig. Och idag på min tyska lektion så jag har tyska så sen en så elev där så den stal min iPad. Far jo. Men ändå så oh my god. Då ska vi bara ta här då en. Fyra, fem, sex, sju. Okej, okay, vi räknar där. Vi får göra så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen ska jag börja göra här på sidan nu och här.
ska väl in. Ja, det ska vara en som där ja. Alltså frågan är om detta kommer att bli Jens. Det kommer nu. Det kommer nu se bra ut ändå, men ja, det vet man ju aldrig. Där jag kan ju redan göra nu så här. Så ja, då ska vi bara få tag i ett golv så. Så ja. Jag tar bort sen det. Alltså, Amas. Okej. Kan missa vissa bitar. Okej, jag sa det här, ja. Jag, aha, okej, vad heter du? Om jag kan adda dig så kan vi kanske köra någon gång. Om du vill då, alltså. Du behöver inte skriva om vad du heter om du inte vill. Jag ska bara ta bort de här grejerna där. Det där, det. Och det. Och det, och det. Det. Och det. Och den där biten. Okej, en. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du har där jag så. 1, 2, 3. Hej då.
trodde faktiskt du var någon helt annan. Okej, jag blev lurad för en liten stund där, men... Alltså, vad fara, jo. Bra liv. Ja, jag vet. Bra liv. Mycket bra liv. Nej, så åkte jag ut också. Japp. Men i alla fall... det får nog bli slutet för idag. Jag tror ändå att jag ska sluta nu, så alltså så streama, men jag kanske kommer filma kanske in. Så vi ser. Wait, what? Va? Login or log in. Okej. Men i alla fall, tack för att ni tittade.